Susanne Sätts fråga, kan man ställa frågor här? Absolut. Det är precis, det är det som är huvudsyftet med hela den här videon. Så det får du jättegärna göra. Lemon Monkey säger hej. Hej, hej. Hej. Hej, hej. Ibland blir det så jäkla... Alltså, det dyker upp nya saker här. Nu small det till ordentligt med frågor här eller kommentarer. Det var därför jag lät som en robot där ett tag. Hej från Finland. Peter Björk. Finns det inriktningar inom hypnos? Alltså, kan man förvänta sig olika av olika hypnosterapeuter? Ja, det kan man. Det finns väl två eller tre stora grupper inom hypnosterapi. Det ena kallas ju för suggestionsterapi. Eller så här, man måste först och främst koppla bort hypnosen ifrån terapin, för hypnos är inte en terapi i sig, utan hypnos är ett tillstånd. Men man kan använda det här tillståndet i kombination med nästan vilken terapi som helst. Men det vanligaste med en som kallar sig för hypnosterapeut är att man ändra håller på med suggestionsterapi, NLP eller hypnoanalys. Och den första och den sista är ju lite mer av det. Det har använts inom vården och psykiatrin och sånt där. NLP är lite sådär alternativt och därmed inte verkningslöst. Det är faktiskt en väldigt bra metod. Men den har existerat lite mer där ute i coachingvärlden så att säga. Ja, det korta svaret är ja, du kan förvänta dig olika. Och jag tror att det kan vara vettigt att fråga din hypnosterapeut vad de använder för metod. Du får ställa fler frågor, Peter, om du vill ha förtydliganden någonstans. Simone Agnell. Har du utfört meditation för bättre immunförsvar? Hur ofta har det behövts göras för att märka resultat? Hur effektivt har det varit? Det finns ju en del forskningsresultat som pekar åt det hållet att man skulle kunna förbättra hypnos, nej, förbättra immunförsvaret med hypnos. Det finns en massa saker man kan göra som indirekt förbättrar immunförsvaret, till exempel att förbättra sömnen och såna här saker. Men tyvärr så finns det inte så mycket forskning kring just immunförsvar. Om man tänker i covid liksom banor eller vad man ska säga, så finns det inte tillräckligt med jag tänker så här, det finns inte tillräckligt med bevis för att låta någon betala pengar för en sån session. För när jag säljer hypnossessioner till människor så vill jag veta att det finns åtminstone beprövad erfarenhet liksom. Så jag har inte utfört det, för jag tycker att det finns för lite, det är underbyggt av för lite studier och sådär för min smak, men det finns säkert andra som gör. Lemon Monkey, hur kan man få bättre självkänsla och självförtroende? Ja, det där är en sån där fråga som är otroligt komplex, men den är väldigt bra, för att det är jättemånga som undrar det. För det första bör man ju skilja på vad är självförtroende och vad är självkänsla. Självförtroende, det är ju alltså att man har det förtroendet man har inför sin egen förmåga att utföra vissa uppgifter eller vara i vissa situationer, eller liksom det har med handling att göra och ens förmåga att lyckas med olika saker och så. Självkänslan är ju mera
en liksom en inre känsla av att man är viktig och värdefull på ett sätt när den är bra. Sen tycker jag att det här självkänsloträsket är, det finns jättemånga olika definitioner. Det finns jättemycket självhjälpslitteratur. Och det, jag tycker inte att det är någon riktigt idag som lyckas ringa in vad självkänsla egentligen är. För att när man tänker självkänsla, bilden man har av sig själv, då blir det väldigt tankemässigt, liksom, kognitivt. Och vem som helst kan ju skapa en fantastisk bild av sig själv och säga till sig själv 1000 gånger att jag är viktig och värdefull utan att det landar liksom i känslomässigt. Så självkänslan består ju utav en massa olika komponenter. Och det är det jag tycker att det blir svårt, och det är ett, det som man vill åt när man säger självkänsla är lite svårdefinierat. För det har att göra med anknytning, en slags grundtrygghet som man får ifrån sin ja, den första man möter när man föds, och den som liksom är, har en slags modersroll, om vi nu ska använda sådana termer. Så, och sen har vi någonting som kallas för, alltså objekt, alltså objekt, vad ska man kalla det då? Jag måste översätta från engelska här. Objektkonstans. Alltså att man har inre, vi bygger ju in inre versioner utav våra föräldrar och andra viktiga figurer när vi är små, som blir liksom delar av våran personlighet och så här. Och hur man har gjort det här och hur det har sett ut under den perioden avgör mycket hur man ser världen. Vi upplever inte världen som världen är egentligen, utan vi upplever bara det våra filter tillåter oss att se. Och en sak som man oftast vill när man säger att man vill ha bättre självkänsla är att man vill, ja men, kunna se på sig själv på ett annorlunda sätt, se på världen på ett annorlunda sätt. Och då har det med de här liksom inre objekten att göra. Man kan kalla det för filter. Så att det är ett stort komplext fenomen, det här självkänsla, som har många lager och nivåer. Så att, att hur man kan få bättre självkänsla är svårt att svara på snabbt. Men det kortaste svaret jag kan komma på, det är väl att man går i terapi. Alltså att man träffar någon regelbundet som man litar på och som kan hjälpa en liksom att utforska och se först och främst hur man har haft det och hur det har påverkat en, men sen också kanske gå in och avsluta processer som aldrig blev avslutade eller så där, bearbeta trauman och sånt där. För det är liksom det är väl det den mesta terapin går ut på, i alla fall inom det psykodynamiska området, det som jag arbetar inom. För där handlar ju mycket om att man ska förflytta styrcentralen för sitt liv till det autentiska självet, istället för den här låta det yttre och den här personan som man, fasaden som man visar utåt, låta den styra så lite som möjligt. Och det är också en form av självkänsla liksom. Så att det är en väldigt komplex fråga, och ju mer jag arbetar med människor som vill ha bättre självkänsla och sådär, så märker jag att det blir bara, verkar bara bli mer och mer komplext ju längre jag studerar det. Så att bra fråga. Petter Björk, det var ungefär så jag hade förstått det. Ja, men vad bra. Du behövde få det bekräftat kanske.
det är bara att fråga. Mr. Sunnyset, finns det hypnoser för att förbättra självförtroende? Om man kan lita mer på sig själv. Dubbelkolla oftast saker som jag har genomfört för att det är osäker på. För att jag är osäker på om jag har gjort rätt. Ja, jag tror till och med kanske att jag har en sån hypnos. Jag ska titta efter här. Så slipper du göra det. Du får leta efter den sen om det visar sig att jag har en. Vi ser. Få bättre självkänsla, självkänsla. Hypnos för självförtroende. Jag visar det. Nej. Försvann den. Ja, jag så. Finns det hypnos för rädsla? JEMTB88. Det var ett jättefint namn. Jag tror jag ska döpa mitt nästa barn till det. Vänta bara. Nu ska vi se. Vi tittar här då. Jag för mig att jag la ut den för inte så länge sedan. Vi kan titta här tillsammans. Besegra, precis där. Besegra rädsla och ångest. Är den senaste. Den här kan ju också vara bra. Den här handlar om att skapa ett inre tryggt rum. Så den kan vara bra om man vill hantera rädsla, så kan man ha det där rummet då. Ångest är inte riktigt samma, i alla fall inte den sessionen. Ja, det finns lite grann här och man brukar säga alla vägar bär till Rom. Det ger ju att jag tror att det ofta blir så att man tänker, nu ska jag få fram mig själv här, att man tänker att det måste vara en speciell terapi till ett visst resultat, och så kanske det är inom vissa terapiformer, men jag jobbar inte alltså på det sättet. Jag jobbar ju holistiskt med en metod som liksom fångar in, alltså vi ser ju, för det första ser vi ju allting som ihopkopplat på ett sätt, att det finns en mening. Inte kanske en mening så att man får ut någonting nyttigt utav det, utan mer att det går att förklara rädslorna, och man ser det inte som fristående från varann. Så att jobba med inre barnet, att jobba med de här hypnoserna som har med självkänsla, alltså alla såna här grejer som där man bearbetar. Jag tror en hypnos som heter kom i kontakt med dina känslor eller för känslomässig avstängdhet och sånt där. Det är jättebra. Så alla vägar bär till Rom brukar jag säga. Och så länge det inte är någon liksom specifik, jag har ju hypnoser mot IBS till exempel, och det är ju för punktinriktat. Mr. Sunnyset säger tack. Varsågod. Finns det hypnos för mardrömmar? Ja, det är jag ganska säker på att det finns. Jag har inte jobbat med hypnos för mardrömmar, för att jag jobbar psykoanalytiskt, så vi tolkar ju drömmarna och använder oss av dem i terapin, och då brukar de försvinna efter att man har liksom
bearbeta dem. Men det var en bra idé. Jag ska skriva ner det. Då ska jag se om jag ska lägga ut det på. Eller lägga det i. Jag har ju typ som en lista med en massa önskemål och sådär. Och jag kan inte säga riktigt exakt när de kommer ut. Så. Då har jag skrivit upp det. Finns det Mr. Sunnyset säger, finns det några nackdelar med att lyssna på samma hypnos flera gånger i veckan? Det kanske är en av de vanligaste frågorna som jag får. Nu ska jag anteckna en till sak här. Jag ska göra en video om det där. Där jag beskriver hur de här vanligaste frågorna. Tack att du påminner mig. Nej, det är alltså så här, jag kan berätta en anekdot. Det var en, jag fick ta emot en klient en gång som hade varit hos en annan terapeut och inte riktigt fått det resultatet som den ville. Det var någonting med personkemin, tror jag. Och det handlade om sockerberoende och alltså att äta mycket socker och så. Och då hade den här förra hypnosterapeuten jobbat med lite olika tekniker som jag upptäckte att det kanske inte funkar så bra in i den här bilden, i den övriga symptombilden liksom. Så då gjorde vi en annan session. Där vi liksom plockade bort suggestioner från den här förra hypnosterapeuten. Och sen så efter det så och då kom, alltså då kom det, då försvann det här sockersuget också. Jag la in bara några korta suggestioner om det. Men det var alltså tillräckligt. Så att jag brukar säga don't fix what ain't broken. Alltså vi hade inte några fler sessioner efter det, eftersom att den här klienten hade inte något sockersug längre efter det. Så och då skulle jag nog säga att man gör inte fler hypnoser för socker då när det är fixat liksom. Och det är inte för att man kan förstöra det på något sätt, utan det är mera att man inte ska hamna i någon slags spiral av att man liksom så där, att man kommer aldrig ut ur det. Nina Kallan. Hej från Finland. Har du något för morgonsura typ? Ibland saknar jag något för en bra dag. Det där är en jättebra fråga. Jag ska kika lite grann här i bland mina videos. En sån där starta dagen. Jag vet att Tony Robbins hade någon bra. Tony Robbins, han är en sån här gammal NLP-räv som har funnits med sen stenåldern, känns det som. Men han hade någon sån här morgonrutin som jag brukade köra förut, som jag tyckte var riktigt bra. Vi ska se. Innehåll. Den meditationen som heter Feel Good på stranden. Det är en sån här bara, ja men helt enkelt feel good meditation. Jag tror inte att jag luras. Men testa den. Jag tror det kan vara en bra grej. Peter Björk, finns det något läge då man ska undvika hypnos eller meditation eller minska? Det är bara om man har, alltså om man vet med sig att man har schizofreni eller
och sånt där. Alltså man kan vara högfunktionerande med schizofreni. Och att man äter medicin och sådär. Då kan man liksom börja med någon lite, alltså då kanske man börjar med meditation eller guided meditation. Och sen så känner man att det funkar, ja men då kanske man kan prova lite hypnos och sådär. Så det är ju egentligen bara om det finns någon form av psykosrisk som man kanske behöver vara lite försiktig. Sen brukar jag liksom avråda från att använda hypnos när man är berusad också. Ändra av droger eller alkohol. För att de här hypnoserna som jag har ute på YouTube är ju designad för att de ska liksom de ska vara så milda som möjligt. Och ändå så effektfulla som möjligt. De får inte vara för effektfulla så att jag drar igång känslomässiga processer i folk som jag liksom inte kan ta ansvar för sen. Och de får ju inte vara för liksom veka heller, om man ska säga, så att ingen har nytta utav dem. Och använder man alkohol, då kan man komma djupare i hypnos än vad som jag har tänkt. Vilket kan innebära då att man kanske drar upp mer känslor än vad liksom den medelmåttige vad ska man säga, the average Joe, säger de ju i USA, gemene man förväntas klara av liksom. Var det svar på din fråga? Ann Salin, finns det någon bra hypnos mot djup depression? För det första så ska jag väl säga att allting som jag säger i de här livestreamsen ersätter ju inte medicinsk eller psykologisk rådgivning. Eftersom att liksom, ja, det här är ju utbildningssyfte helt enkelt, alltihop. Jag har ingen hypnos mot djup depression på YouTube. Däremot så har jag funderat på att lägga ut mot nedstämdhet. Men har man djup depression, det beror på vad du menar med djup depression. Då kanske man ska ändra försöka få någon att prata med inom vården, eftersom att det går ju under högkostnadsskyddet. Eller så kan man kontakta någon terapeut. Du kan kontakta mig till exempel om du skulle vilja det. Men du kan också kontakta någon som finns i, runt där du bor. Ann Salin, har du kontakt med psykiatrin? Jag har inget kontrakt, eller jag är inte kopplad till psykiatrin på något sätt. Men däremot så har jag kontakt med dem ibland. Genom mina klienter, de som går individuell psykoterapi hos mig. Så ibland så kan det hända att jag följer med på möten. Om det är liksom någon som finns i närheten. Eller så kan jag... Ja, jag skriver ju intyg och såna här saker också som... Om vi säger att det är någon som kommer till mig och så upptäcker vi att här skulle det behövas en neuropsykiatrisk utredning, eller här skulle det behövas medicin, för jag kan inte skriva ut medicin. Däremot så kan jag rekommendera. Bill Sark, tack så jättemycket. 40 kronor. Wow. Jättekul. Jag vart så paff. Det första, du är den första som skickar en sån där. Nej, men om man upptäcker liksom att det behövs medicinering eller någonting sånt där, då kan jag liksom skriva en rekommendation. Men sen måste ju läkaren göra sin bedömning och sin undersökning, för att jag har ju basmedicin liksom. Det är det jag har läst. Så att jag har kontakt med dem, men jag har inte kontrakt med
psykiatrin. Ja, men kör lite hissmusik då. Jag vill återigen tacka Bill Sark för 40 kronor. Jag ska använda dem till att köpa en kaffe på Espresso House. Så ska jag tänka på dig, Bill. JEMTB88. Min iPad kommer dö, hej då. Du är bäst på det du gör. Kan man få hjälp av dig med hypnos? Man kan gå i privatterapi hos mig. Nackdelen är att då måste man betala terapin själv. Jag tar 700 kronor per session. Och beroende på vad man jobbar med så tar det olika lång tid. Jobbar man med en fobi eller någonting sånt där, då kan det ta mellan 1-10 sessioner. Det tar sällan mer än 10. Är det anknytning, liksom dysfunktionella familjesystem, sådär, alltså mer omfattande problematik, då kan det ta allt ifrån månader till flera år i terapi. Så det är ingen skillnad egentligen mellan hypnosterapi och annan psykoterapi. Det tar sin tid liksom. Även om liksom hypnos är det är ju liksom, vissa människor har lättare att ta till sig liksom terapin, alltså tillgodogöra sig den om man använder hypnos. Så är det. ADHD-systern. Hej, traumaskolan. Vad kul. Kul att du är här. ADHD-systern, hur funkar EMDR med komplex trauma? Ja. Jag har ändrat uppfattning faktiskt inom det här. För att nu ser jag här att min boom är på. Alltså den här. Den ska inte vara på. Nu ska vi se här. Claudia Bottner skriver. Jag var tvungen att förkorta. Just det, du skrev där uppe, ja. Jag kommer att ta din fråga också. Nu hör jag min dotter lite övertrött här i bakgrunden. Hur fungerar EMDR med komplex trauma? Ja, som sagt, jag har ändrat uppfattning där. Alltså för att jag hade, alltså, jag tänkte liksom att EMDR kanske är bäst för vanlig PTSD liksom. Men när det kommer till komplex traumatisering eller kumulativt trauma som vi kallar det inom psykoanalysen, så är ju alla former utav såna här interventioner där man använder nervsystemet, man tjuvkopplar det på olika sätt. Så, alltså det går ju att använda. Det är ju bara det att man får använda det på, alltså, många olika saker. Det som har varit min största invändning mot det är ju att många har ju trängt bort och dissocierat och liksom när det är vissa saker som är liksom undanlåsta i det omedvetna bakom rejäla galler och kasta bort nyckeln liksom, då har inte jag tänkt att EMDR fungerar så bra. Men det som jag sa i början här, alla vägar bär till Rom. Jag tror inte att det är en dålig terapi, även om den inte är, den har formell indikation komplex trauma. Men det behöver de ju inte ha för att de ska vara effektiv. JEMTB88, kan man gå på therapy hos dig? Ja, det är alltså
hälften av de som går hos mig, de går bara i alltså psykoterapi, alltså samtal, samtalsterapi. Och jag skulle inte säga att hypnos är hypnos är ju ett verktyg som man kan ta in även där. Så det, hypnos är inte uteslutet även om man går i samtalsterapi. Claudia, vissa terapeuter påstår att terapi kräver stabilitet med bra vardag, och andra, även sköra med dåligt liv, kan gå på terapi. Bör möta patienten där den är, varsamt, lyhört. Kollar du med en ny och stress minskar? I den mån jag kan gör jag ju det. Det är ju så att, alltså innan, det beror naturligtvis på vad man jobbar med, men innan man börjar någon form av terapi så behöver det ju finnas en allians och en någon slags trygghet. Och har det med trauman att göra så behöver man ju också hitta ett sätt att affektreglera, som man säger. Man behöver ju hitta ett sätt som vi kan hantera känslorna, och som den patienten som man har då kan hantera sina känslor mellan sessioner också. Så att i början utav en terapi, innan jag liksom börjar och gräva upp barndomstrauman och så där, jag gräver upp, vi gör det tillsammans, så heter det. Men brukar jag jobba med trygghet, allians, affektreglering, så att de tre grejerna sitter. Då kan man börja liksom att jobba med kumulativ trauma eller vad det nu är. För att annars så, alltså, det som jag pratade om tidigare, det finns, i vissa fall finns det psykosrisk liksom, om man går på för hårt. Man måste ta det på allvar. Även om jag också tycker å ena sidan att det finns en försiktighetsmyt också lite grann. Men gränsen går ju någonstans naturligtvis. ADHD-systern. Jag är så tacksam för att kunna vara Patreon, då jag inte har råd att konsultera dig privat. Vad roligt. Konsultera dig som privat klient tack för allt du ger. Ja, vad roligt att höra. Det var jag som läste fel där. Men det är ju det som är liksom navet i hela verksamheten. Det kan låta klyschigt liksom, men jag vill göra världen till en bättre plats. Och jag vill att människor som, alltså att alla människor oavsett plånbok ska kunna få fullborda gestalter. Därför det heter gestalthälsa. Gestalt betyder meningsfull helhet. Och det betyder att alla oavsett plånbok ska få en chans att gå emot ett meningsfullt och ett fullt liv liksom. Så att det är någonting som är väldigt viktigt för mig och någonting som jag kommer fortsätta med så länge jag kan. Så det är jätteroligt att höra. Och till exempel då, som du nämnde, som att vara Patreon, då betalar man 30 kronor i månaden, typ 3 euro. Eller så kan man kan välja högre också och få en mugg eller en tröja, tror jag, till och med. Det här är något, det tycker jag är kul. Jag ska se om jag kan visa här. Ja, just det, $4 är det nu till och med. Här till exempel. Här får du en illustration av arbetet med det inre barnet. Det är en teckning som jag har gjort. Och sen har du här en mugg. Den officiella gestalthälsamuggen. Med en viktig suggestion på. Ja, och sen har du ju den där också.
Så att här kan man ju, är man Patreon, då får man för det första så får man, man får alla hypnoser före alla andra. Oftast om Patreons får den på dagen, så får, så läggs den ut på kvällen på YouTube. Eller så kan det vara ett dygn. Men man får i alla fall för alla andra. Som sagt. Och så får man ju tillgång till alla hypnoser på i MP3-format. Och får göra vad man vill med dem. Kasta dem på släktingar. Eller det enda som sagt som jag inte vill. Jag vill inte att man ska sälja dem för pengar. Eller för något annat för den delen. Men som Patreon, har du liksom blivit Patreon, och så länge som du betalar liksom för den här månadsavgiften, så är det, alltså då får du göra vad du vill med de där MP3-filerna. Sen kan inte jag kontrollera om du går in och betalar för en månad och så får du länken och sen fortsätter du använda den även fast du inte betalar. Det kan inte jag veta, men jag får hoppas på folkets ärlighet. Jobbar du mot mardrömmar? Alltså som sagt, jag jobbar ju psykoanalytiskt, så vi tolkar ju drömmar. Och sen, alltså när jag jobbar med gestalttekniker också, gestaltterapitekniker, så tolkar vi också drömmar. Så att det är väl därför jag inte har någon hypnos mot mardrömmar, för att dels så är mardrömmar och drömmar överlag ett sånt bra, en sån bra väg in i det undermedvetna. Och därför så vill jag helst, ja, jag inser att det blir lite så här, att jag bestämmer åt er. Men alltså, att jag tycker att drömmar, även mardrömmar, säger så mycket om vad man går igenom och vilka inre konflikter man har och så där. Så att jag tycker ju att istället för att plocka bort mardrömmarna, så kan man försöka förstå dem. Och det är en sån där sak som man kan också göra hos mig då. Har man mycket mardrömmar eller drömmar, jag jobbar ju en del med drömtydning. Inte någon liksom new age, andlig, spirituell drömtolkning, utan psykologisk, psykoanalytisk drömtolkning. Annika Pettersson, jag tycker du är fantastisk och väldigt ödmjuk med mycket kunskap. Har hjälpt mig mycket. Tack. Ja, vad fint. Det var kul att höra. JEMTB80-bot. Jag har tre i batteri, så den kommer dö snart. Det var ju tråkigt. Men du får hålla utkik för om det blir någon fler livestream. Hörrni, vi måste börja avrunda. Vi hinner med kanske två frågor till. Så ni får försöka att inte slåss om de där två frågorna. Här har jag ett sånt här kinderägg. Jag köpte ett stort kinderägg till mig själv häromdagen. Man måste ta hand om sitt inre barn. Det är leksaken som följde med. Jag samlar på dem där. Ja, mina damer och herrar, då får jag tacka så mycket för den här livestreamen. Du får jättegärna komma med ett sånt här frivilligt bidrag här. Det liksom underlättar otroligt mycket för, alltså, ja, för att jag ska kunna hålla på och fortsätta med det här. Det är tack vare er som jag
har råd och liksom, jag jobbar ju bara 50% på mitt fasta jobb tack vare er. Nu ska jag kolla om jag har fått ditt swish, Mr. Sunnyset. Jag ser en notering här. Jag vet inte om det var från dig, men det har säkert kommit fram. Okej, vi kan ta den här sista frågan bara. Peter Björk, räknas hypnos som alternativ behandling inom psykiatrin? Ja, nej. Så här. Det där är det lite invecklat också. Men är du psykoterapeut och jobbar på, alltså är anställd av psykiatrin, då förutsätt, alltså då är det ju upp till dig vad du använder för metoder. Och anser du som terapeut, om du bedömer som terapeut att hypnos är vetenskapligt, vilket det är, och har beprövad att man har, det finns beprövad erfarenhet, vilket det finns jättemycket, och du använder hypnos, så är det inte alternativ liksom. Jag tycker inte att det räknas. Däremot NLP och kanske i viss mån hypnoanalys räknas ju till alternativ. Men suggestionsterapi och sådär, det var en som satt på Nyhetsmorgon här för inte så länge sedan, en hypnosterapeut, och prata om hypnos. Nej, nu måste jag ge mig. Jag kan fortsätta all evinnerlighet. Victoria Södergren, tack för att du finns alltid. Tack så jättemycket, Victoria. Claudia Bottner, uppskattar din humor. Vad kul att höra. Ja, men hörni, ha en fortsatt fin kväll. Så ses vi. Hej då.